Ska vi ta nästa? Om vi subtraherar i ano då, om vi subtraherar båda led med 3, så får vi vad där? X upphöjt till 2, addar med 2x, subtraherar med 3 är lika med 0. Där. Då är det andra gradens funktion, eller ekvation, förlåt. Då har vi pi, vi kan använda pq-formel, så har vi pi är 2, och sen q är negativ 3. Och då har vi x är lika med negativ 2 genom 2 plus minus roten ur 2 genom 2 parentes i kvadrat subtraherar med negativ 3. Så har vi negativ 1 plus minus roten ur 4. Så 1 plus 3 är ju 4. Vi kanske kan skriva det istället. Så att jag ska inte hoppa. Och sen 1 upphöjt till 2 plus 3. Så har vi negativ 1 plus minus roten ur 4. Som jag har sagt innan. Så negativ 1 plus minus 2. Vårt x. Och sen har vi x av 1 är lika med negativ 1 minus 2. Det är negativ 3. Och sen x av 2 är ju negativ 1 plus 2. Som är 1. Okej, b. Då har vi p där direkt, som är negativ 6, sen q som är 10. Så har vi z, inte x. Men det är samma pq-formel, z är lika med negativ 6 genom 2 plus minus roten ur negativ 6 genom 2 i kvadrat subtraherar med 10. Så har vi 3 plus minus roten ur 3 upphöjt till 2 är 9 minus 10. Så har vi 3 plus minus roten ur negativ 1. Och vet vi negativ 1 är i upphöjt till 2. Så har vi 3 plus minus i. Så z1 nu är lika med 3 minus i. Och sen z2 är lika med 3 plus i.